Hoppas den här lägenheten blir bra så att du kan flytta hemifrån. Väx upp, kärring. Här är allt så likt. Säg att jag inte ska lägga jackan där. Alla barnen bor kvar. Du håller på att bli en tant. Jag skulle vilja ha en sån här fjärrkontroll till mina barn och bara sätta på paus. Så ger du mig skit för att jag har stärkt mitt rum. Fan vad skönt vår. Hallå, hallå. Jag kommer att bo här. Inte några som helst problem. Succén är tillbaka. Wahlgrens värld. Ny säsong torsdag klockan 9.